Jag kommer slå sönder kameran om du filmar mig. Alltså vill ni veta en riktigt sorglig grej? Nej, kör mamma, kör pappa. Tjurdas och tjurdinor! Välkommen till ny video! Så vill du mig helt ärligt, seriöst? Jockeboy! Hej allihopa, välkommen till lite mukbang med Samuel V2. Idag sitter vi här och käkar lite tortellini med spenat i, vi har lite bacon, vi har lite parmesanost, vi har ett glas vatten, vi har lite vitaminer, vi har magnesium, vi har en daglig dos av lite allt möjligt och vi har en orange som jag inte riktigt vet vad det är, men den är säkert skitbra ändå. Och jag välkommen till ett klipp på YouTube. Nu ska vi äta frukost slash lunch, fast jag åt frukost förut för jag var uppe tidigt av någon annan. Klockan är 14:28, sen ska jag åka därifrån. Nej, what the fuck? Vad gör du? Jag är trött. Varför då? Jag har typ sovit typ en timme i natt. Alltså vill ni veta en riktigt sorglig grej? Alltså det här är fan sad på riktigt. Alltså den här bilen, den här Audi A4 som ni har sett förmodligen några gånger i ert liv, i några videos och allting. Det här är så sad. Den här bilen ska skrotas nästa vecka. Vad sa du? Kommer en ny Audi? Ja, kanske nästa vecka. Nej. Får se vad det är för bilar. Då ska jag kaos med den eller? Den ska vi pimpa upp. Pimpa upp och racea med på autobahn med. Oh! Hej! Alltså Teder, det här kanske är sista vloggen de sena bilen. Ja, jag tror fan det. Det är nog sista vloggen. Tänk att den här bilen har varit med i över 2 år va? Över två år har varit med. Och nu, alltså imorgon drar vi till Göteborg. Sen när vi kommer hem på söndag kväll, då har vi kommit åka ner med bilen till Göteborg för vi ska åka tåg dit. Sen på måndag skrotas den va? Måndag lämnar vi in den, eller tisdag. Ja. Nästa vecka, det här är så jävla sad. Ja, det här är så sad. Det är riktigt sad. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Nice att AC funkar den här bilen också. Den kanske ändå behöver skrotas för ingenting funkar på den. Och vet du vad jag är nu? Nu drar jag på mig bälte så nu kan inte jag... Du filmar. Nu kan inte folk klaga, ha? Nej. Nej, exakt. Just det, IR. IR. Nej men i alla fall allihopa, just nu är vi på väg till Grönelund. Jag ska dit och dra upp fönstret här för man kan inte prata annars. Jag ska träffa Daniel och en kille som heter Ville. Jag tror inte den sagt den innan. Nej, det har ni nog inte gjort. Men du ska inte följa med för du är tråkig. Nej men jag mår inte bra. Nej men jag ska inte... Nej, jag kan inte säga det. Du ska ha ett mission. Ja, jag ska få ett uppdrag. Theo har ett uppdrag, okej, han vill inte nämna det, han kan inte nämna det. Grejen är så här, imorgon drar jag, Theo, Daniel och en kille som heter William till Göteborg. Vi ska åka tåg dit. Vi kommer dra in på Liseberg imorgon, testa typ deras nya karusell och massa annat där. Jag har inte varit på Liseberg på, när var vi där senast? Det var typ 12 år sedan kanske, 10 år sedan. Jag var där för... Ja just det! För mitt ex. För typ så här. Kan det vara typ 2-3 år sedan. Ja, men jag har inte varit där, du vet, sen vi var där med mamma och pappa till för typ så här. Det var typ 10 år sedan. Det var skit länge sedan. Jävlar, vi var typ så när vi var Marabou tror jag. Ja, men du, alltså vi måste inte Balder där. Och kanonen och där. Det måste varit typ så här. Jag började gråta när jag åkte en karusell som heter kanonen där, för jag var så jävla rädd för karusellen med mindre. Det var typ 10 år sedan va. Det måste vara 10 år sedan. Ja, minst i alla fall. Ja, minst 10 år sedan. Så jag har inte varit inne på Liseberg på 10 år. Alltså det är galet. Idag ska vi dra till Grönelund. Vi ska åka lite karuseller. För jag har inte åkt karuseller på Grönelund på... Jag åkte typ en karusell förra året tror jag. Sen har inte jag åkt på typ 2 år. Vi ska testa lite Grönelunds karuseller. Och sen ska vi imorgon åka till Liseberg och kolla vad de har. Så ska vi liksom så här jämföra vad som är bäst. Och jag känner vi på Bapp i alla fall. Vi träffar dig. Dude. Tjena. Tjena. Här har vi Will också. Hello. Det är han vi ska till GBG med imorgon. Vi ska till grannan då. Vi ska till grannan. Vi ska dit. Jag har... Daniel fixar lite åkband så... Jag har min polare. Shoutout till Victor. Min fucking broder. Läsk Victor. Läsk Victor. Jag vet inte varför han kallas det men... Vi är i alla fall på Bapp nu som vanligt. Jag käkar precis hemma. Alltså det var typ mindre än en timme sen. Men jag tänkte typ, ska man... Jag vill testa den här toasten. Ja, pastrami. Ja. Jag tror den kommer sätta sig ännu mer i magen då. Kommer den det? Jag kommer ta en sån här cheesy twang enkel för jag också. Ja, jag orkar dock inte det. Det är 100 grams burgare. Nej, jag kommer inte. Jag har ingen burgare för mig. Jag ska testa deras toast de har med pastrami. Den verkar skitnice. Jag ska testa den. Jag vill typ testa allt här. Jag har inte gjort det. Mm. Nästa är portalomi. Du kommer inte ha tryffel på ett tag i alla fall. Nej, inte på ett tag. Så vi beställer in en toast och kollar hur den smakar, får vi se. Maten har kommit här nu. Jag har aldrig testat det här. Jag har snart testat allting på Bapp, men det här alltså, ja, det här är galet. Kolla på det här. Det här är fina grejer. Dökosa, pickles. Det här är, kan du förklara vad det är för något? Det är pastrami. Det är egentligen som ett pålägg som de strimlar ner
Det är inlagt i 6 dagar. Så det, den här lade de in för 6 dagar sedan. Så de har datum på allting liksom. Det här köttet alltså? Ja, köttet. Ja. Det är inlagt i 6 dagar. Det är typ så här Russian sauce, det är coleslaw, det är ost och det är mycket trevligheter. Det är mycket trevligheter. Jag kan inte vänta först med att ta en tugga alltså. Så... Jag har bara en sak att säga. Godis. Gott godis. Jag säger sen efteråt vad, om det var nice eller inte. Ja, det kommer ju vara nice. All right, nu är vi ute när jag käkar klart här på BAP. Det var så jävla gott. Den där pastrami-grejen jag käkade, den var riktigt nice verkligen. Men... Ja, jag blev avbrytet som vanligt. Men i alla fall, den här pastramin var riktigt, riktigt god. Det kan vara typ så här topp 3 grejer jag käkar. Topp 2 jag käkar på BAP tror jag. På riktigt? Ja, tryffeln är typ allting favorit. Men den var så fräsch, den var så nice. Man bara kände det pastrami köttet bara gled in i min mun och bara gled ner i min själ. Ja, det var riktigt gott i alla fall. Du vet att jag snackade med Marcus. Jag bad han jämföra. De har en månadens burgare med så här... Ja, men det är 150 grams kött i pastrami på burgaren och alltså massa annat gott, Russian sauce, alltså ja. Därför jag snackar med han och så här, han bara, jag bara, men hur är det med tryffel? Han bara, tryffel är en vanlig burgare som smakar bra liksom. Men månadens burgare är en helt annan grej. Månadens burgare, jag visste inte ens att det fanns, men vi fick reda på det nu precis. Så det, vi testar det nästa gång. Ja, alltså ja. Lätt, fan vad grym. Nu ska vi möta upp Ernst där borta, han går där borta långt om ni ser det. Vad fan skor på sig? Ja, det är sant, han är Ernst. Ernst går barfota, Ernst har inte skor på sig, vad fan har han på mig? Sen då till Gröna Lund och blir 5 år igen. För det första, varför har du skor på dig? Men vad fan, jag har sprungit på glas liksom, måste ha någonting. Ernst går barfota på glas. Ja, jag vet. Men inte idag, jag har varit så irriterad, det är därför. Okej, men det är okej, alltså ibland. Ja. Kan vi göra en sån här 2010-squad-bild? 2010-squad-bild. Okej, min är inte så jävla check egentligen, för den är helt skrynklig. Min också. Sitter lite löst, den fastnade i skinnet där. Jag drog bort lite hår som precis gjorde skitont. Men skitsamma, i alla fall inne på Gröna Lund nu. Jag har alltid tänkt såhär, vad är egentligen bäst? Är Liseberg bättre än Gröna Lund? Man jämför ju de två med varandra. Alltså, chokladhjulen, karusellen och allt det där. Man vet inte vad som är bäst egentligen. Men idag, nu ska vi verkligen göra det till er. Svart på vitt, vad är egentligen bäst? Idag testar vi Gröna Lund, imorgon Liseberg. Och sen kommer vi säga ärligt vad vi tycker. Vi säger ärligt alltså såhär, vilket som är bäst. Vi delar in såhär chokladgrejen och sånt där. Då kanske det här är bättre eller något sånt där. Ja. Alltså såhär, vad som helst. Liksom vart man har mest tur och... Karusellerna är bättre där. Någon sånt där, vi får se. Eller så kanske allt bara är bättre på Liseberg. Vi vet inte. Men vi väntar på Linus och Olsson, de kommer där. Skitbra. Och vi ska väl åka och ha lite kul då. Så det blir skitnice. Ja, man kan bara åka 2-2 på den här grejen. Man kan bara sitta 2 stycken sådär. Vi är 3 pers, en kommer sitta själv. Så vi ska köra spin the wheel om vem som... Ja. Om vem får sitta själv. Okej, spin the wheel om vem får sitta själv. Yeah. Så det är V2, det är Dora och det är Wille. Så den det blir nu, den får sitta själv, okej? Okay? Ja. Snälla, orkar inte. Man ser inte ens här vad det är. Det är klart det blir jag. Ja, Samuel, du har inte åldern inne. Ja, jag har inte, jag får gå. Vi kör. Så bra jag! Vem vill jag chatta till? Koranen. Din bild. Nu ska Daniel och Mr. Olsson köra tilt. Jag vet inte, det är ingenting jag har gjort det en gång. Nej. Jag gillar inte sånt där. Vi mår inte så jättebra. Så vi ska ta en piss liksom, för jag kommer pissa på med nästa karusell. Ni får liksom lägga en recension vad ni tycker jag tror. Men jetline, längst fram på jetline, ska vi helt ärligt, det var inte så här wow. Jag har hört liksom fåglar viska typ i örat, längst bak ska vara mer nice. Längst bak kommer det. Nu satt vi längst fram för att få en bättre view till er liksom. Men den är säkert rolig om vi sitter längst bak. Men som sagt, i slutet av dagen drar vi en så här betyg 1-10. Ja. Tumme upp. Sampe, tjena. Är det vad jag vann eller? Jävlar. Nummer 69. Nej. Jag är så jävla, är jag med i vloggen här? Ja. Nej, tja mamma, tja pappa. Vilken jävla kung alltså. Men du valde ju fel jävla choklad. Nej, alltså jag vet, skulle du vilja mjölk? Men de här jävlarna var väl svensk choklad. Jag vet inte fan vad det är. Vad är det? Russin och nötter, vis. Ja, men vad fan, vad har du valt? Helt ärligt, gå och lämna tillbaka sen. Hur går det? Det går helt okej. Okay. Vi har väntat skitlänge. Jag ber om ursäkt, sorry. Men man måste ju reviewa. Jag och Olsson då ska åka till. Och den böjs ju upp och grejer jättemycket. Jag åkte den här senast för 5 år sedan. Jag vet inte om du... Nej, jag tror fan aldrig åkt till. Jag har åkt vanligt. Ja, men vi åker en och så ger vi en review när den är klar. Ni får reviewen sen när vi är klara. De ska ge en liten review när de är klara, säger de. Ja. Daniel är lite pissnödig. Ja. Ja, nu flyger de ner här. Wow!
börjar bli för gammal för det här alltså. Han börjar bli gammal för det, säger han. Okej, Daniel, hur var det? Nu måste du berätta. Alltså det kändes, alltså man kände det. Det första Daniel sa när han kom ner var, jag börjar bli för gammal för det. Jag vet inte vad. Ja, det är såhär, jag börjar känna mer typ. Alltså för 5 år sedan, då hade jag liksom adrenalinet kicka in, hjärtat pumpa i 200. Man kunde åka vad som helst, man kunde vara vild. Men nu när jag åker där så bara känner jag hur det bara tar till och man bara står helt still. Det var gå i pension också. All right, nu ska vi köra åt i bilarna, se vad den har att erbjuda. Ska jag kaosa liksom? Jävlar, alltså vi har ett torget som vi alla ska mosa. Då har de kört sin lilla resa här då. Och det var en kille där han blev helt totalt wreck. Så vi får kolla lite vad de har att säga om resan i sig. Nu var jag jätteinzoomad där lite lätt. Men då får vi se vad som händer, så jag kommer tillbaka till SM. Okay, jävla biltjuvarna. Vi hade ett target liksom, vi hade en grabb, vi bara, så han ska vi mosa. Vi matar på. Vi matar på, han märkte att vi hade lite agg mot han liksom. Ville berätta snacka liksom. Ja, jag såg han flyga en gång, ni båda tog han på varsitt år. Jag såg att han kollade lite snett på mig från början, så jag kände bara, han ska få liksom en. Ja, han gav liksom snedblicken. Ja, nej men det var mission complete. Det var nice. Det var tumme upp. Man kan inte bara åka karusell på kanalen. Man måste ändå testa liksom hur tur man har på de här manwheelsen som jag kallar dem. Du ska köra lite tuttifutter. Dumle. Tuttifutter. Exakt. Vilket nummer vann senast? Jag tror att det var typ 48. Du kör high ticket, jag kör low. Ja, kör low ticket. Jag kör en bricka. Vi ska ju till Liseberg imorgon. Och sen ska vi säga efteråt liksom, vad vinner man mest? Är det grönan eller Liseberg? Så nu gäller det liksom att vi får en vinst där, så det ser bra ut för er liksom. Hallå, har du 3 brickor? Vilka har du? 14, 15, 18. Nej, nu kör vi, nu kör vi. Det är röda och det är det magiska ordet. Så bara. Kör vi, det är vissa seglar. Det är bra. Önskar det var jag, men det var inte jag. Okej, vad är dags för nu? Flygande filten. Ja, det här är spymaskinen skulle jag kalla det. Eller som du sa, Olsson, vad fan är det där? Spymaskinen. Spymaskinen, den här flygande mattan. Man måste så jävla illa på den, jag har gjort den några gånger i alla fall. Men vi ska åka den nu, det ska bli intressant. Det är en gammal klassiker verkligen. Kvasten då? Nej. Man står inte i 30-40 minuter och väntar på att få åka i 34 sekunder. Man gör inte det. Man gör inte det, samma med insane. Man gör inte det. Okej, vi åkte flygande matta nu. Eller vad heter den? Heter den flygande matta? Ja. Oh. Alltså jag jävla modilla. Alltså jag var inte beredd på det i början, men alltså det var grejen som sitter där framför. Du var lite i det, dra bort mina händer också. Oh. Och jag och bara slog bam rätt i det. Alltså det är så jävla ont. Oh. Och sen var jag inte beredd på det här. Det där pirret i magen, vad fan länge sedan hade det? Det var inte bara pirret, man hade pirret, men sen hade man här uppe, man kände lite. Oh, ja, spyan var här någonstans, oh. Och så man kände det. Och vi var de sista som fick åka här, för nu är det, oh, jävla. Man hörde att den knakade lite. Den knakade som fan, och nu är det tydligen så här teknik är på väg. Så vi är de sista som fick åka, för den verkar vara paj. Man märkte ju fan det typ nästan. Ja. Ja, jag var också livrädd alltså. Ni kan ju alltså gissa vad den är för att få betyg liksom. Men vi säger det sen. Nej, men ja, den var ändå rolig. Den var rolig. Ja, det var ju kicklande. Ja, exakt, det var ju det. Det kicklade lite i underlivet. Ja. Vi har ett nytt chokladhjul här som ska köra här. Han kör 14, 13, 12. Men jag och Ernst, vi tror, eller vi vet att det är låga tickets. Ja, det är låga tickets den här gången, så vi vet att han kommer torska. Jag tror att 8 kommer. Nej. Jag tror att 8 kommer vinna. Kom igen nu, Wille, för fan. Ja, är du? Om man klickar. Kör du där? Det funkade, ja. Okej. Kom till 60-70. Kom till 60-70, ja. Rättvisan segrar. Ja, det där är bra. Det där är bra. Det är. Vi ska åka Twister. Nej, där. Vi ska i alla fall åka den. Jag, Mr. Sampe V2 och William. Har du åkt den här förut? Ja, många gånger. Jag vill inte avslöja för mycket. Jag åkte den en gång. Jag tycker den är ganska tråkig, men så helt ärlig. Nej, alltså grejen är. Den enda. Där. Det är det enda som är roligt. Ja, exakt. Det är det jag menar. Den är ganska tråkig. Vi har ett problem, Samuel. Ja, man får bara sitta 2-2 på den här också. Vi är 3 pers. Spin the motherfucking wheel. Spin the wheel. Vem får sitta ensam? Vänta. Det är du. Det är jag. Hejdå. Ja, det känns bra att vinna för en gångs skull. Ooh!
Seriöst. Bjuda på choklad, bjuda på choklad. Jag bjuder. Jag blir nykter, man blir nykter när man äter mat. Bör du inte bli nykter? Nej. Spara inte senare. Jag har också, Vad händer? Han jagar mig i den där vilda jäveln. Han bara, har du gissnat? Jag bara, nej. Och så bara gick jag snabbare och jagade mig. Så bara, jag skojar. Nej, men det är bara till mig. Jag kommer slå sönder kameran om du filmar mig. Jag kommer knulla kameran. Jag lovar dig. Vi filmar inte dig. Vi filmar inte dig. Kameran blir avlivad. Jävlar, han löpte alltså. Jävlar, han löpte. Han jagar mig, han jagar dig. Jag bara ser den där whiskyflaskan i högsta hugg. Han bara, kommer knulla kameran alltså. Kameran kommer bli avlivad. Okej. All right, men alla fall allihopa, nu är vi på väg hem. Nu är det väldigt mörkt ute. Vi har varit på Granan hela dag. Ni åkte insane i slutet. Hur var det? Det var sjukast alltså. Det var fan det. Det var sjukast. Vi fick ju värsta så här. Ja, alltså, det är härliga mannen lite. Han vägde ganska mycket så det ja, var så det var liksom proportionellt. Vi hängde liksom upp och ner typ hela åkturen. Så det var rätt nice. Det var rätt nice. Men innan vi gör någonting nu, stanna här. Nu måste vi ge betyg. En helhet. Vad får Granan 1-10? Vi vann en chokladkaka och vi har åkt typ 4-5 karuseller. Vad tycker du? Helt ärligt så får de en 1-10. 7 får de. För det är, alltså, det är lång kötid som fan. Det kommer säkert vara mer i Liseberg. Det är någonting de måste bli bättre på. Men det vet du inte ifall det är bättre på Liseberg. Okej, jag ger jag har varit på Liseberg. Alltså, det är värre på Liseberg. Okej, jag ger en 6. Ja, jag ger en 7, för det är ändå kul. Alltså, det är asnice. Men du vet, insane det var. Alltså, det var okej, du är en 7, jag ger en 6. Ja. Vad ger Ann? Ja, jag åkte bara insane och jetline, men... Insane, den var grejer. Det är grejer, det är lite så nostalgikänsla. Jag har inte varit där på 3 år kanske, så att... Ja, den får fan en 7. Granna runt på en 7 där. Ja, för maten är ändå nice. Maten är nice. Och vad är det som har vunnit choklad? En lätt 10. Jag vann. Granna runt på en 10 där. Oj. Ja, det där är generöst. Det är väldigt generöst. Men jag ska upp tidigt som fan imorgon. Du är med. Vi ska till Göteborg. Så nu kommer en cyklist här. Tjena. Ja, jag måste hem, packa, gå och lägga mig, redigera vloggen. Ja. För imorgon ska vi till Liseberg och testa hur det är där. Och så ska vi säga till alla bara, men vad som är mest värt att dra till. Granna runt i Liseberg. Yes. Det är det därför jag gjorde den här videon. Eller om det är värt att dra till Liseberg om ni bor i Stockholm. Eller om båda bara suger. Ja, eller om båda bara är totalt sämt. Vi bara till USA, Six Flags eller typ så här Shanghai där berg-dalbanan säkert kommer att gå sönder. Det kanske är det man ska göra i framtiden, jag vet inte.